Hej och välkommen till EFN.se. I dag överraskade Riksbanken med en räntesänkning på 10 punkter till minus 0,35 Dessutom köper man statspapper för ytterligare 45 miljarder kronor. Nu har vi med oss organisationen Företagarnas chefekonom Daniel Wiberg. Välkommen hit. Tack. Du menar att de här händelserna idag, är ingenting är för småföretagen att jubla över. Varför? Nej, det tror jag inte. En stor del av de här pengarna kommer ju inte att nå fram till de små företagen. Det är de erfarenheter vi har från tidigare. erfarenheter Dessutom tror jag att den här räntemiljön i sig skapar snarare mer osäkerhet än mindre. Och hur påverkar det företagen? Ja, Om du själv skulle göra investeringar och det blir en ökad osäkerhet... Ränteläget är så här. Man har ju till och med svårt att förstå vad en minusränta betyder. så att säga. Varför skulle man inte då vänta att göra investeringar snarare än att liksom satsa just nu? Hur upplever företagen ekonomin just nu? Vår bild är ju att våra medlemsföretag, alltså de små och medelstora företagen, ser en ganska klar konjunkturåterhämtning. Man har väldigt positiva förväntningar framöver. Det måste man förstås ha som företagare. Men man ser också en ökad orderingång och en viss uppgång i omsättning. och så vidare. Så det är absolut ingen kris i ekonomin, och det här kanske ger intrycket av att det. är en kris. Mm. Nu köper man ytterligare obligationer, statspapper, för 45 miljarder kronor. Hur påverkar det de du företräder? Ja, som sagt, de här pengarna kommer ju liksom först och främst gå ut i det finansiella systemet. Och sen tror jag att de riskerar att stanna då i de stora börsbolagen. Jag tror att en väldigt liten del av de här pengarna kommer att nå ut till de riktigt små och medelstora bolagen som verkligen behöver finansiering för att göra olika investeringar. Mm. Intressant. Vår reporter Peter Andersson träffade just riksbankschef Stefan Ingves tidigare i dag och passade då på att fråga om just obligationsköpen. Du säger att det blir lättare att konsumera och investera och, och syftet med obligationsköpen det är, det är ju att få ut kapital på marknaden just till investeringar. Men eh, tittar vi tillbaka så går ju investeringarna inte till vad vi säga produktiva industriprojekt utan de läggs ju oftast i fastigheter blir det inte liksom snett då? Alltså, penningpolitiken är ju generell, så att vi kan inte plocka ut något delsegment av olika marknader i Sverige. Och då får man, får man helt enkelt leva med den här bieffekten. Och det är något som vi tar på största allvar och påpekar många gånger att hushållen eh, lånar för mycket. Eh, men då får man hantera det på annat, annat håll med amorteringskrav, minskade ränteavdrag och sådant. Mm. Det är en bieffekt det här, att Riksbanken inte kan styra över var pengarna hamnar. Vad säger du om det? Ja, Det har man ju vetat hela tiden. Och tidigare var man ju enormt oroad för hushållens skuldsättning och ville därför inte så att säga, sänka räntan tidigare. Så Den här omsvängningen tycker jag är lite konstig. Och dessutom framstår riksbanksdirektören nästan som lite grälsjuk, kan jag tycka. <laughs> Jaha. Och, men om man tittar nu på reaktionen på marknaden när räntesänkningen kom så reagerar ju både de korta och de långa räntorna med att backa. Är inte det här nåt som gynnar er? Ja, jag tror Återigen, då, det är väldigt svårt att ge korrekta låne, eller, så att säga, korrekta räntor på företagslån. Det är en väldigt svår kreditvärdering. ofta. Så därför tror jag att bankerna kanske har dragit sig tillbaka lite från de här affärssegmenten för tillfället och istället satsar på bolån. Så Det här riskerar ju då om något att, att ytterligare förstärka den här tillgångs- eller bolånebubblan som vi då kanske eventuellt har. Mm. Ja, det är lite svårt att jämföra företagslån och bostadslån. Företagslån antar jag är mer riskabla. Företagslån är ju kanske riskabla i vissa avseenden. Men samtidigt ska vi komma ihåg att de flesta småföretag är väldigt stabila verksamheter som har pågått i många år. Däremot är det betydligt svårare att analysera själva företagen jämfört med en bostad. Det enda du behöver för att, så att säga, analysera ett bostadslån är ju en adress. och så vidare. Sen är det ganska klart. Mm. Just med de här obligationsköpen, hur skulle man kunna göra då för att det kommer, skulle komma er till gang? Ja, nu har det ju precis presenterats en utredning då som, som beskriver några förslag på hur man kan underlätta just för att få ut mer finansiering och då, då främst det statliga riskkapitalet ut till småföretagen. Men jag tror att det kan, en del av lösningen kan vara att man tittar på olika eh, garantiinstrument för att hjälpa så att säga, privata investerare och bankerna eh, att sänka ränt eller lånekostnaderna då till företagen. Mm. Hur, vad, vad är garantiinstrument? Ja, Staten kunde ju liksom gå in och kanske garantera en liten del av förlusterna. eller så att säga att Om det blir förluster så kan staten ta en del av förlusterna först. Kanske Det kunde vara ett sätt att jobba med det det här. Men det finns flera olika instrument. Men jag tror att just nu att bara hoppas att pengarna ska strömma ut till företagen det tror jag är ganska naivt. Mm. Finns det? Har du någon bild hur företagslån har utvecklats kontra, kontra reporäntan? Ja, återigen, det finns lite olika sätt att se på det där. Men jag tror att kopplingen mellan reporäntan och företagslån är ganska svag. Och framför allt då om man ser räntenivåerna till de små och medelstora företagen. Just det. Okej, vad händer nu för din del? Då? Hur <laughs> påverkar det här er nu framöver? Ja, som sagt, jag är ju rädd att det här bara spär på osäkerheten som redan idag finns i den politiska och ekonomiska miljön. Där vet vi redan idag att Småföretagen reagerar på en mängd andra politiska frågor som diskuteras. Skattehöjningar, olika regelförändringar och så. Om man dessutom har en osäker räntemiljö och en osäker penningpolitik så tror jag att det bidrar– till osäkerhet snarare än investeringsvilja i småföretagen. Så jag tror att Det här är fel väg att gå. Som du fick bestämma, Inga fler räntesänkningar? Inga fler räntesänkningar. Mm. Tack så mycket för att du kom hit. Tack, Och tack för att ni har tittat. På återseende.